Hoppa till ett nytt land imorgon så ska nämligen det brittiska parlamentet rösta om Brexit-överenskommelsen med EU, Lisa. Ända in i det sista så är det ju oklart om Theresa May får igenom det här. En majoritet har ju sagt, eller det finns ju många som säger att det kommer bli ett nej då. Och det är väldigt ovisst. Vi måste ju ta och lyssna på en av BBCs mest kända politiska kommentatorer, Chris Mason. Han blev viral när han uttryckte sig om den osäkra situationen så här. To be quite honest, looking at things right now, I haven't got the foggiest idea what is going to happen in the coming weeks. Is the Prime Minister going to get a deal with the EU? Don't know. Is she going to be able to get it through the Commons? Don't know about that either. Ja. Ja, det är liksom lite signifikant på något sätt kanske, hur många känner. Ja, vad ska jag komma och säga efter att precis reporter inte vet någonting om vad som ska hända framöver? Ja, men precis. Nej, men det sägs ju att Theresa May ska låna Margaret Thatchers förhandlingsteknik, det här att dunka handväskan i bordet och sådär. Vad tror du att hon kommer liksom använda sig för strategier för att få igenom avtalet? Ja, det finns faktiskt en del som tror att det kommer komma besked om att det inte blir någon omröstning imorgon. Men det kan jag säga, det dementeras stenhårt ifrån Theresa Mays håll, att man kommer att gå upp till omröstning imorgon. Tanken var ju då att man skulle kunna förhandla till sig någonting något bättre så att det här skulle gå igenom parlamentet. Det här är oerhört spännande, tycker jag. Det troliga är ju att det kommer att röstas ner, utan det intressanta är ju då vad kommer att hända därefter. Och nu, sen några veckor tillbaka, så hörs ju det här med en ny folkomröstning till exempel. Ja, det för som eller mot Brexit, att man kanske ska gå tillbaka igen till EU. Ja, och det är ju det som är det intressanta när man följer det här. Att det har ju varit saker som har tett sig fullständigt omöjliga att hålla en ny folkomröstning. Men det är ju faktiskt en av de saker som är uppe på bordet nu. Men man kan ju tänka sig att Theresa May avgår. Det kan också bli ett nyval utifrån detta. Hon kan också sitta kvar och faktiskt försöka innan EU-toppmötet på torsdag att få till förändringar i avtalet.